Hej! Allt vi gör, tänker och känner styrs från hjärnan. Hjärnan består av tre delar. Storhjärnan, lillhjärnan och hjärnstammen. Och de olika delarna styr olika funktioner. Men för att det ska fungera så måste alla delar samverka. Storhjärnan är delad på mitten och på vardera sida finns fyra lober. Vi börjar med att titta närmare på tinningloben. Grovt förenklat kan man säga att tinningloben styr bland annat inlärningsförmåga, språk, lukt och minne. Det innebär att när det uppstår en skada här kan personen få svårt att kommunicera med andra och svårt att komma ihåg datum och tider. Nej, det är inte idag du ska träffa doktorn. Det är först nästa torsdag, står det här. Pannloben, eller frontalloben som den också kallas, styr bland annat koncentration, omdöme, tal och impulskontroll. När det uppstår en skada här kan personen bli passiv eller tappa omdömet och säga olämpliga saker. Men pappa, vad du svär! Gästloben yes, styr bland annat skriv och räkneförmåga, avståndsbedömning och praktisk förmåga. När det uppstår en skada här så kan personen få svårt att till exempel klä på sig. Det ser krångligt ut att knappa skjortan. Vill du ha hjälp? Nackloben styr syn och igenkänningsförmåga. När det uppstår en skada här kan personen få svårt att tolka det hon ser. Men stopp, det Det där är ju diskmedel. Det ska du inte dricka. Nu går vi över till lillhjärnan som styr balans, hållning och koordination. När det uppstår en skada här kan personen få svårt att anpassa hastigheten och styrkan i sina rörelser. Vilket till exempel kan leda till att en vänlig klapp blir till en smäll. Aj, vad du klappar hårt! Och till sist har vi hjärnstammen som bland annat styr andning, hjärtslag och blodtryck. Det finns många olika skador och sjukdomar som kan leda till demens. I de flesta fall handlar det om att nervceller förtvinar och dör i onormal takt eller att det uppstår en propp eller blödning i hjärnan. I de fall när nervceller försvinner och dör är sjukdomsförloppet mer smygande, till skillnad från när det uppstår proppar och blödningar, då skadorna kommer mer plötsligt.